Jag sitter här med Anneli Rosvall Ljunggren som är utredare i IT-driftsutredningen och ska ställa några korta frågor om det delbetänkande inte minst som har redovisats här för en vecka sedan ungefär som har väckt ganska stort intresse i branschen. Det gäller ju förstås förutsättningarna för utkontraktering av IT-drift i offentlig sektor. Jo, det har ju varit ett mycket stort intresse för utredningens analys av de rättsliga förutsättningarna för utkontraktering av IT-drift. Och ni i utredningen har landat i ett par förslag till nya bestämmelser. Anneli, vad är dina förhoppningar om de här nya bestämmelserna? Vilken skillnad kommer de att göra jämfört med de bestämmelser som vi har idag? Ja, men vi hoppas ju att de ska vara tillämpliga och att de faktiskt ska skapa trygghet i att man gör rätt. För det har ju funnits oklarheter, eller i alla fall upplevda oklarheter, exakt om vad som gäller. Och det är ju aldrig bra. Det är inte bra varken för de i offentlig sektor som vill utkontraktera eller för branschen. Och vi har ju också gjort en kartläggning och då har vi konstaterat oss på de statliga myndigheterna. Men det vi ser är ju att behovet av utkontraktering är stort. Och då har vi försökt göra en rejäl genomgång av de rättsliga förutsättningarna. Och den lagstiftning som vi enligt våra direktiv då får ge oss in i och föreslå ändringar i, det är ju offentlighet- och sekretesslagen. Och där har vi nu försökt klarlägga läget, och det som har varit omtvistat är ju när man, om man röjer en uppgift när man lämnar ut den till någon annan, och det har vi kommit fram till att ja, så är det. Och i analogi med det då så föreslår vi en sekretessbrytande bestämmelse som man ska kunna använda. Den utformas så att man ska göra en intresseavvägning på myndigheten om intresset av utkontraktering så att säga är starkare än intresset av sekretess, ja, då kan man lämna ut uppgifterna. Så vi hoppas att det ska bli ett tydligare och klarare rättsläge. Jag förstår. Vi går vidare till nästa fråga här. Utredningen har haft en rätt så grannlaga uppgift i att balansera en mängd till synes rätt svårförenliga behov. Det ska vara kostnadseffektivt, det ska vara säkert. Det måste vara förstås en god nytta som levereras för de myndigheter som utkontrakterar sin IT-drift. Och det kan ju knappast ha varit en lätt uppgift för er att ta er an i utredningen. Och jag tror särskilt om man ser det mot bakgrund av det allmänna tempot i digitaliseringen och även rättsutvecklingen som går i en rätt rasande takt, så har det väl knappast underlättat för er. Vad har varit mest utmanande för er i sekretariatet för utredningen under resans gång här? Och har ni lärt er något nytt här? Alltså det har varit utmanande på flera sätt. Vi har ju en begränsad tid till vårt förfogande. Det är komplexa frågor och också väldigt många aktörer. Och många aktörer som vill ha kontakt. Och vi har försökt jobba så öppet som möjligt. Nu har ju pandemin trasslat till det lite extra måste man ju säga. Men det har varit viktigt för oss att få lärdomar, erfarenheter och inspel från olika aktörer. Så det har varit en utmaning i sig. Men sen har de rättsliga frågorna varit riktigt knepiga. Och vi har ju nu försökt samla det som är relevant i en utkontrakteringssituation för att allting ska finnas på samma ställe och försökt beskriva det i de delar där vi inte själva får lämna förslag. Och sen göra en djupare analys då när det gäller OSL där vi har möjlighet att lämna förslag för att allting ska vara samlat. Och vår förhoppning är ju att det ska leda fram till att regeringen kan lägga förslag på det här området och att man ska undanröja den osäkerhet som finns. Sen har jag personligen lärt mig jättemycket, för jag är inte jurist. Då hade jag vetat hur otroligt krångliga juridiska frågor det skulle vara. Så vet jag 17 om jag hade tagit det här utredningsuppdraget. Jag är ju besjälad av möjligheten att vi ska få liksom en effektiv offentlig sektor. Där vi kan använda moderna tjänster så att medborgarna uppfattar att vi är relevanta. Och vägen dit är snårig, så är det verkligen. Och det visste jag innan, men det har blivit ännu tydligare under de här månaderna, det måste jag säga. Det var ödmjukt.
Ska vi gå vidare till fråga nummer tre? Nu går ju utredningen vidare efter er redovisning av ert delbetänkande och fokuserar på slutbetänkandet som ju ska redovisas i mitten av oktober i år. Och här lägger ju fokus på de rättsliga förutsättningarna för samordnad statlig IT-drift mellan myndigheter. Och även om det här kanske framförallt fokuserar på myndigheter, finns det någon input från privata företag som ni i utredningen eftersöker? Och om företag och leverantörer har synpunkter, hur kan de bäst komma i kontakt med er och förmedla de här åsikterna till er? Ja, men det som du säger, att nu ska vi ju gå vidare och försöka komma med förslag på hur skulle man kunna samordna IT-driften i staten på olika sätt. Och där är ju vi intresserade av att höra vad ser branschen för utmaningar och möjligheter i detta naturligtvis. Och vi har ju tittat lite på andra länder också i vårat delbetänkande. Och det, där man har ju valt lite olika lösningar på olika håll. Men som till exempel i Storbritannien, det vet ni säkert bättre än jag, så har man ju liksom organiserat fram en marknad. Medan man i våra nordiska grannländer har lite andra lösningar. Vi är inte alls framme i var vi ska landa, och det pågår ju redan en samordning av IT-drift i olika delar av offentlig sektor som vi ska titta på lite närmare på nu. Men det är så naturligtvis intressant för oss att höra input från branschen, både hur ni ser på det och vad ni ser för möjligheter och för svårigheter. Så det är välkommet, och ja, nu är det ju pandemi, så att det här med att ordna hearings och träffas och så har ju blivit svårt. Vi fick ju ställa in sådana planer vi hade i höstas, så hade väl hoppats att det kunde vara annorlunda till våren. Nu ter det sig ju inte så, utan vi får mötas på de sätt som är möjliga, mest digitalt kanske. Men det går också jättebra att skicka frågor och underlag till oss såklart. Jättetack, Annelie.